här va, som vi gjorde. Vi går inte upp och tar det igen. Nej. Attacken är ju bara att den, fast den hör egentligen ihop med den, men andra, det kvittar hur man... Nej, vi bara kör. Det är enklast. Vi kör. Annars blir det förvirrande. Ja. Och så sjunger vi här riktigt kul. Riktigt för kul. Så ja. Får vi sjunga olika. Ja, då kör vi. Okej. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha riktigt kul. Om det inte är så kul så är det ändå våran jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha riktigt kul. Och om det blir uppförsbackes strul så är det ändå hoppsan hejsan jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha glatt och kul. Om det fattas en kastrull så blir det ändå gott i jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha smaskigt kul. Och om det kommer en herul så blir vi ändå en till jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska alla ha så kul. Och om det är hål i skosul så är det en god apelöter jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha mustigt kul. Och om det inte är en sinekul så är det just vad man vill ha till jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha frenetiskt kul. Vad var det? Två verser till. Då kör vi nu. Och om det är en vinterful får man göra en ännu muntrare jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha jättesabla kul. Ska vi våga gå upp nu då? När ungarna leker känguru så är det verkligen våran jul. Nu är det jul, nu är det jul och nu ska vi ha kul, kul, kul. God jul. God jul.